kontrakt. Hårda tag när Hammarby och Öster jagade poäng. Hammarby har gjort en skral start på Superettan-säsongen och idag krävdes det en uppryckning hemma mot Superettan-nykomlingen Öster. Det är en publik av hög allsvensk klass, men frågan är hur länge tålamodet finns på Söder. Ett snitt på över 10 000 åskådare för ett lag som förlorat 2 av 3 hemmamatcher. Senast mot nykomlingen Brage, ett faktum som verkar ha stärkt Öster. Niklas Moberg var inspirerad. I Hammarby var succéanfallaren Linus Hallenius tillbaka. Och så här nära sitt 6:e mål för säsongen. Björn Åkesson räddar med tur och skicklighet. I hemmaförsvaret var Filip Bergman tillbaka, men han hade det jobbigt med Pigge Moberg. Öster poänglöst borta, men de skapar ändå mer än Hammarbys skyttekung. Det här var det sista vi såg av Hallenius. Utbytt i paus med en bristning. Och direkt i andra försvann mittbacken Isak Dahlin. Inte blev hemmalagets elände mindre av det här. Freddy Borg in till en helt fri Moberg. 1-0 i 55:e minuten. De var få, men jublade desto mer. Hammarby försökte svara offensivt. Men Öster försvarade sig väl. Inbytte Mike Schema mot Åkesson som också hade lite tur här. Men det var också gott om oförmåga. Tobias Holmqvist får symbolisera missandet. 20 minuter senare buades det från läktarplats. Östers första bortapoäng var knappast det söderpubliken kommit för. Jag förstår dem. Jag är lika besviken som dem. Liksom, fast jag inte går och buar. Liksom. Vi har sagt innan att vi har en bred trupp. Men det är klart, har vi 7-8 skador så ingen som har en sån bred trupp. Nu var det 3 eller 4 mittbackar borta. Liksom, då blir det svårt att få ihop det riktigt. Vi är dåliga just nu. Vi får inte till det. Vi försöker och försöker, men det är det där lilla sista och det lilla flytet kanske som inte finns där just nu.